Poul, Tummas och Dam. Nej, tack för det. Jag har kläm från pappa så innan först är rakt i vi. Ja. Poul Tummas, hjärtligt lycka vi förmarsåret nu. Jo, tack för det. Janko ser känslan är det dejligt att få det avgröt ut det och istället för slå på ganska när vi gått så att nu har det börjat lunch. Ja, det var helt fantastiskt. Helt fantastiskt. Nu då vi snack prata om allt det vi kommer på och allt det där och ja, bara fantastiskt att få just det. Jag är så nervös mot ändan. Jag tror så ska det. Men det gick. Det var fantastiskt. Helt fantastiskt. Ja, du var själv vid att lägga upp till Huxemålet till 2-0 vi en goar inspelning och missa så och Följdes det väl att spela det annars? Ja, helt fantastiskt. Jag vet inte vad jag ska säga. Super glad. Ja, helt fantastiskt. Är det första matchen det här i bästa manstalten? Ja, 2006, men jag aldrig spelade touch det året. Jag var inte när vi mot ändan och hade första året vi lyckas med alla min jacknen så det är det all chans. Ja, men till lucka vi tog ju gott för nöjelsen. Så tack för det.